Hej allesammans igen, idag kör vi Isos adventskalender. Och Isos adventskalender har varit en personlig favorit hos mig tidigare också. Jag tyckte verkligen mycket om det förra året och det är ett väldigt liknande koncept. Det är alltså en akryllåda i år som ni ser, den här tror jag blir jättebra att ha kvar. Jag vet inte om det är, jo det är det. Man kunde nog ha öppnat den liksom så. Men det är helt enkelt en akryllåda som man plockar av locket på. Och sen plockar man helt enkelt ur kartongerna för varje dag. Jättebra koncept, tycker jättemycket om det konceptet liksom helt enkelt. Så jag tänker helt enkelt att vi kommer hoppa in. Jag vill säga några saker innan vi hoppar på bara. Om du är ny här, hej jag heter Margareta. Jag öppnar jättemycket adventskalendrar. Och jag gör sminkrelaterad content här på min YouTube-kanal varje dag året runt. Eller inte varje dag, men hela tiden året runt. Och jag öppnar ju då väldigt mycket adventskalendrar. Jag blir jätteglad om du vill prenumerera och stötta mig i den här tiden som är väldigt mycket adventskalendrar. Och om du är sugen på att handla någon av kalendrarna, använd jättegärna mina reklamlänkar. Det ligger alltid reklamlänkar precis under videon, samt till de vanligaste sidorna som ni brukar handla för under varje video. Så om ni är sugna på att handla någonting. Men nu tänker jag att vi hoppar in. Reklamlänkarna kostar er för övrigt ingenting, utan det ger mig en liten provision som en reklam då. Och jag köper ju de flesta av de här kalendrarna själv. Den här har jag köpt helt själv med expressfrakt så att ni fick den så fort som möjligt. Den är slutsåld i inspelande stund, men det var samma visa förra året, den tog slut jättefort och sen kom den tillbaka och då fick alla, tror jag, som ville ha den. Så att oroa er inte, jag kommer uppdatera reklamlänken här nere när den finns. Men nu tjatar vi inte mer, vi kör igång. Jag kommer behöva lägga den här ner så att jag hoppas att ni ser någonting ändå. Den här kommer jag behöva min långa pincett, ni som har varit med, ni vet. Den här är jag så taggad på. Det här är alltså kartong nummer 1 i Isos kalendern 2020. Let's see. Okej. Okay. Det första är då från Bare Minerals, deras Skin Sorials, nej Skin Longevity. Jag vet inte vad det är för riktigt för någonting. Om jag ska vara ärlig. Det ser ut som kanske ett serum. Oj. Det är ett serum tror jag. I 7,5 ml. Inte jättestort. Ska vi se här om jag kan se ut vad det är. After cleansing, apply 2 pumps over entire face och neck. Då är det alltså ett serum, helt enkelt. Superspännande, jag gillar väldigt mycket från Bare Minerals. Låt oss hoppa att det inte bara är så, eller låt oss hoppa att det inte bara är så här små samples. 7,5 ml serum är ändå ganska generöst, men låt oss hoppas på mer. Det var alltså nummer 1. Låt oss ta nummer 2. I lucka nummer 2 så är det från Emma Hardy som är ett riktigt lyx ekomärke. Det är deras Purifying Pink Clay Detox Mask. 15 ml. Ganska bra storlek, helt okej. Emma Hardy är verkligen ett populärt, väldigt dyrt märke som jag tidigare sa, men det är inte ett märke som min hud har tyckt jättemycket om, så för mig blir det inte en perfekt mask. Men det står att den i alla fall ska rengöra, djuprengöra, balansera huden, rengöra porer och exfoliera. Så det tror jag är någonting som många skulle tycka om. Nummer 3 är en stor kartong, vi ska se här. Kom lilla pincetten. Oj då. Det är inte alltid så sexigt att öppna kalendrar, hörni. Kartong nummer 3. Ooh, en cheek mask. Det här är Sissapair, tror jag det är. Det är i alla fall från Dr. Jart och det är deras Sissapair. Oj oj oj. Holly. Holly, lägg av. Sluta direkt. Sluta. Det här är i alla fall Sissapair, oklart. Det är i alla fall Tiger Grass Calming Mask ifrån Dr. Jart. Och Dr. Jart är ett jätteroligt märke. Jag tror att vi fick en sheet mask ifrån märket förra året också. De är inte helt billiga, men väldigt, väldigt populära. Så jättekul att få en sån grej. För det är antagligen kanske inte någonting som jag hade köpt jämt själv liksom. Nu ska vi se. Lucka nummer 4, den här akrylboxen blir skitbra att ha kvar sen. Det här är nummer 4 och där i så är det, ooh, en av mina favoritprodukter någonsin. Det här är Clinique's Moisture Surge 72 timmars auto replenishing moisturizer. Återigen, jag hoppas inte alla storlekar. Det här är 15 ml, så ungefär en halv storlek. Det är absolut inte en dålig storlek på en kräm.
Men jag har nyligen öppnat Look Fantastic som ligger i inte så långt ifrån den här prisklass. Och den är, den var betydligt bättre full size hittills. Hittills har vi öppnat 4 luckor, 3 utav dem är inte full size och så en sheet mask. Så vi får väl se lite. Det kan dock kompenseras utav några väldigt bra full size. Om alla adventskalendrar hade haft full size i alla luckor, då hade det inte varit någon mening för företaget att ha adventskalendrar. Det här är ju ett sätt för er att introduceras till nya märken och testa saker och så. Så att jag förstår, men jag hoppas ändå på lite bättre. Vi får se, det här är i alla fall en kanonbra. Jag har ingenting att säga till om produkten än. Det ser jättebra ut som en jättebra mix. Sedan ska vi ha, nu ska vi se, jag ska flytta lite så jag kan ta upp dem lättare. Nummer 5, den är lite viktig den här, vi ska se. Okej, ifrån First Aid Beauty, undrar om inte den här var med förra året också. Det här fick jag i alla fall flera stycken i olika kalendrar förra året. Det här är First Aid Beautys Face Cleanser. Och det här är en rengöring helt enkelt som passar alla hudtyper tycker de. Och ja, kanonpoppis. Jag gillade den helt ok, men jag gav bort de flesta mest för att jag har så mycket grejer ändå. Men en bra basic rengöring tycker jag. First Aid Beauty är ju väldigt populärt. Den var plomberad. Så att, det var kul. Och den här är absolut i full size. Nu är frågan, är det här nummer 6 eller nummer 6? Jag chansar bara och tar den här. Det är en är nummer 6 och en är nummer 9. Så jag tar bara en av dem. Det här är en Love Sleep Pillow Spray. Jag pratade om det här i min Look Fantastic video också på en lucka. Att den här har jag testat olika gånger, det här är inte riktigt någonting för mig och min migrän då. Nu är inte jag lika känslig längre, men jag gillar inte riktigt sån här typer av sprayer så himla bra. Dock brukar jag använda dem som rumssprayer istället. Inte, jag la dem på golvet, inte bara på min kudde liksom. 6, då är det 7. Än så länge börjar den här lite rocky. Lite bara, vi får se, det kan fortfarande komplettera upp. Det här är Living Proof's Perfect Hair Day 5-in-1 Styling Treatment. Living Proof är super lyxigt märke, ganska dyrt, 30 ml. Det här kommer man väldigt långt på, det här är en typ av produkt som man behöver väldigt lite av. Men som sagt, det är bara 30 ml ändå. Man ska alltså i alla fall applicera det till på torrt hår och sen föna då, och det blir som en, men den återfuktar, jag har använt den här tidigare, den återfuktar, den gör att man har mindre frist, den har värmeskydd om jag inte missminner mig, det måste jag dock dubbelkolla. Men den har massa goda grejer, mitt hår blir jättelent och allting, den här kommer jag definitivt ha kvar. Tycker kanon mycket om den, jag tycker om när det kommer lite hårgrejer i kalendrarna, bara det kommer lite, ja men, 1, 2, 3 stycken liksom. För att jag köper väldigt lite hårprodukter för att jag vet inte, det är så jävla stor marknad när man inte kan någonting om hår tycker jag. 8! Tar vi nu då. What is it? Something big. Oh! Den här kommer jättemånga av er tycka om. Det här är The Origins, nej de heter bara Origins. Deras Clear Improvement Active Charcoal Mask. Och det här är alltså en lermask som djuprengör porer och exfolierar lite när man, en lermask helt enkelt. Full size, jag vet att Origins är väldigt väldigt populärt. Det har varit ett populärt märke hos mig också, men de ändrade sina formula för något år sedan som inte alls gick ihop med min hud. Och då har det inte blivit så mycket. Jättekul grej. Jag har inte jättemycket problem med smutsiga porer förutom på min näsa. Så jag använder inte så ofta lermasker för att jag kan uppleva att de är ganska starka. Men om man har en oljigare hudtyp eller har mycket orenheter så förstår jag att man tycker mycket om den här. Och det här tror jag är en sån typ av produkt som jättemånga av er skulle tycka om. Nu blir det den här då, som jag inte vet om det var nummer 6 eller nummer 9 då. Oh, nämen. Det här är en jätteliten roller. Psychic Sisters är den här ifrån. Det är som en jätteliten, det är inte en jade roller antar jag. Det här är väl en rose quartz roller då. Och jag har flera sådana här olika varianter. Men inte en så här liten. Perfekt om man gillar den här typen och få bort vätska och så i ansiktet. Och ändå vill ha en resa med. Superbra. Nummer 10, den här är också tung. Om ni undrar vad det är som plasslar så är det min hund. Ooh! Okej, det här är en full size tror jag i alla fall. Det är i alla fall en stor size. Från Nip & Fab, deras Illuminate och det är vitamin C Fix Toner. Det är jättemånga som säger att det här är en jättebra alternativ till Pixi's Glow Tonic. Och jag älskar ju en exfolierande ansiktsvatten eller toner. Och jättekul, den har vitamin C, den har lactic acid och pantenol, som är en fettig alkohol tror jag.
superkul. Den här vill jag definitivt testa. Jag gillar verkligen, verkligen, verkligen mycket av Nippon Fabs smink, men jag har inte testat så mycket av hudvården. Jag vet att det finns flera Instagrammer/YouTubers som tycker om det, som Paulina Aspjung vet jag använder mycket Nippon Fab. Så spännande, jättekul grej. Nu börjar den att kompenseras här med lite större storlekar, vilket jag tycker om. Inget smink än, eller? Nej, nu är det i alla fall nummer 11. Och i nummer 11, nej, så här får man inte göra. Alla som har någon gång prenumererat på någonting någonsin, Glossybox, Goodiebox, Look Fantastic, vet att man får inte. Det här är en tandkräm. Det här är Marvin's Classic Strong Mint. Jag tänker inte ens prata om den. Så sur blir jag. Nu ska vi se. Vad ska vi ha sen då? Så här ser den alltså ut då, själva lagerna. Och det här är liksom, ja. Jag gillar den här kryllådan, den ska jag definitivt ta kvar. Nummer 14 blir det nu, va? Nu behöver jag ju min stackars pincett igen som jag har lagt bort. Oj då, jag har högg hål i kartongen, men det gör ingenting, jag kommer inte ha kvar kartongerna. Nummer 14, nej, jag gick för fort, jag ska hålla den lite. Vi ska inte hoppa över till nummer 14, men snälla Harley, måste du gå precis på plasten? Det är precis en plastbitar som man ska sitta på. Vi kör nummer 13 först, jag tittade inte lucka nummer 14. Vi ska inte hoppa, men gud, kan jag inte räkna, den ska vi inte heller öppna. Vad gör jag? Det ska givetvis öppna nummer 12, hörni. Det här är nummer 12 som vi ska öppna, givetvis efter nummer 11. Idiot. Här är också någonting stort. Oh, den här tycker jag jättemycket om. Den här fick jag också i en eller två olika kalendrar. Nej, jag tror jag fick den här i en lyxig, undrar om det var Alla hjärtans dagboxen eller någon. Ja, men det är någon av de väldigt mycket större boxarna, påskäggen kanske i år. Det här är i alla fall Aveda. Det är en hårmask helt enkelt, eller en remedy. Det är, man använder det som en hårmask och jag älskade den. Jag vet att det var en av mina systrar, jag kommer inte ihåg vilken av dem det var nu, som hade fått den då, för att jag fick två av någon anledning, eller olika boxar, jag kommer inte riktigt ihåg nu. Och har använt den här jättemycket, så den här kommer jag nog behålla om jag inte har 20 hårmasker på lager liksom. Super super kul. Den tror jag också att jättemånga skulle tycka om. Det var nummer 12. Nu ska jag ta nummer 13. Wow, nu pratar vi om det som jag har pratat om också tidigare i kalendrar. Sen fick vi en full size ifrån Elemis, deras Pro Collagen Marine Cream. De här fick vi alltså typ 3 eller 4 av, om jag går över alla mina kalendrar då, förra året. Och jag har sagt det hur mycket jag tycker om den här. Den här kostar typ 800-900 kronor från början. Elemis är ju ett superdyrt och superpopulärt hudvårdsmärke som verkligen förtjänar hypen, och det här är en av de produkterna som jag är mest nöjd med ifrån alla kalendrar förra året, och det är alltså deras Pro Collagen Marine Cream. Fantastiskt under smink, fantastiskt om du är torr, absolut älskar den. Så den, jättekul att få en full size på den igen, för att helt fantastisk. Nu är det 14 då som jag rev upp lite grann förut då. Nej, jag slängde iväg ena delen, vänta. Sånt, doppis här. Go get a tattoo, don't be. Jag tittar för mycket på TikTok, hörni. I den här så är det två stycken babys samples, och jag förstår varför, för att märket är pissdyrt. Från Sunday Riley, det är deras vitamin C brightening serum och deras glycolic acid treatment. Och vitamin C är ingenting som egentligen intresserar mig, min hud tycker inte så mycket om vitamin C. Däremot glycolic acid älskar min, det är samma typ som är i Pixies Glow Tonic som jag pratade om tidigare. Kul, Sunday Riley, det här är jag övertygad om att det är många av er som skulle bli glada över, för Sunday Riley är dyrt, och det känns lyxigt. Vad var vi nu på det som jag var så dålig? Det där var 14, eller hur? Ja, då tar vi 15 nu då. 15, inget smink fortfarande. Nada. Still no makeup. Det här är också en superpoppis, det här är Dr. Papa, deras Multipurpose Soothing Balm with Natural Papa. Och det här är ju typ mer eller mindre, nu ska vi se här. Det här känns ju som vaselin typ, men bättre. Jag vet att det är jättemånga makeupartister som använder det här på torra läppar, och man vill ha en lyster i huden som inte nödvändigtvis ser blöt ut och så. Det här verkar vara med någon typ av lite färg tror jag. Det här är Red Balm, så det blir jättefint som ett litet läppbalsam. Väldigt populära, väldigt billiga, men väldigt väldigt populära. Så vill ni ha ett bra så multipurpose balm, så vet jag att de är bra. Det är en sån där grej som också brukar dyka upp i kalendrarna år efter år. Vi har inte supermånga kvar som ni ser, men vi går vidare till nummer 16.
Och i nummer 16 så är det... Oh, någonting som min hud absolut inte. Jag fick en superallergisk reaktion av det här förra året. Då fick vi den också. Någon undrar om det var i Asos också. Så det kan inte vara så lika varje år. Men det här är i alla fall ett lyxsample. Väldigt mycket sådant. Hur stort är det? 10 ml ifrån Shiseido. Och det här är ett av deras bästsäljande serum. Jättepopulärt allting. Det är någonting i det som min hud bara... Jag fick blåsor förra året. Så ja. Men återigen... Det här är ju lyx liksom. Shiseido är ju ett high-end hus ordentligt liksom. Så himla bra. Inte för mig, men bra. 17. 17. Kom igen. Kunde vi inte fått en full size. En Too Faced Better Than Sex mascara. Jag tror jag har en öppnad här, men jag kan visa er när jag säger, det spelar ingen roll. Ni vet vad Better Than Sex mascara är från Too Faced, tror jag. Med tanke på att det här är första sminkprodukten så hade vi väl kunnat få en full size, eller? Tycker jag. Men bra mascara, väldigt populär. Inget för mig. Jag gillar lösa konfransar, som ni vet. Go get a tattoo, don't be sad. Nummer 18. Nej. Jo. Jag är ju rädd att jag inte kan räkna numera. Oh, nu kommer det lite mer. Här är en av mina favoritprodukter ifrån Becca. Det här är Beccas Backlight Priming Filter. Och det här är en lyxprov också. Men den säljs också i det här formatet. Och den här kommer att räcka dig forever. Förra året fick jag den lila. Det var efter den lila som jag köpte den här, om jag inte missminner mig. Eller var det förresten, kanske inte. Jag kanske hade den andra innan, men det var efter att jag alltså verkligen blev kär i den lila som jag började använda min sån här mer. Och den är helt fantastisk. Lystergivande primer som gör att allt sitter bara hela dagen. Svinkul grejer få. Där tror jag ni har en riktig vinnare. Don't be sad. Jag tittar alldeles mycket på TikTok, hörni. Lucka nummer 19. En pensel. Oh! Ifrån Spectrum. Den här kommer jag 100% ha kvar. Det här är Spectrum B08. Den här kan vi måla med. Det här kanske är, ni vet att jag, om ni följer mig på kanalen annat än när det är adventskalendrar, så vet ni att jag letar efter den perfekta highlightpenseln. Och det här skulle kunna vara det. Okej, nu är det värt det. Den här kalendern är värt det, för att jag... Ni hör ju. Spectrum gör i alla fall fantastiska penslar, har jag hört. Vad jag minns, och jag kan ha fel, så äger jag ingenting ifrån Spectrum sen tidigare. Och har inte testat någonting vad jag kan minnas. Kanske någon blending brush någon gång. Men ett väldigt, väldigt populärt märke. De har släppt nya jättefina penslar i en kollektion som jag varit jättesugen på. Men inte, jag behöver inga fler penslar. Men det här däremot, det kan bli en riktigt löjligt bra vinnare. 20. Oh! Ja, vad roligt. Laura Mercier har ju släppt nya primers. Och vi har fått med en på 25 ml. Det är ungefär halvstorlek. Men återigen, it's a really good. Alltså, 25 ml. Det finns definitivt original primer som kommer i den här storleken. Och det här, den som vi fick i kalendern är Blurring. Och det kanske inte är min absoluta favorit typ av primer. Jag gillar ju lystergivande eller återfuktande eller så. Men wow, vad roligt det ska bli att testa Laura Merciers primer. Det måste jag verkligen säga. Så bra. Åh, lite tråkigt dock att de skickar med både Beccas Backlight Priming Filter och den här. Inte för att de egentligen är så himla lika varandra. Men det blir som en liten, det blir lite kaka på kaka om det kanske är en typ av produkt som man inte använder så himla mycket. Men det är två väldigt olika produkter. Åh, nu tycker jag att ända sedan ni började klaga lite i mitten. Nu har de liksom, den har kommit till fatt nu tycker jag. 21. I 21 så har vi en... Jag har aldrig sett det här märket innan heller. Det var ett nytt märke förra kalendern jag också öppnade. Det här är Indeed Laboratories, deras night mask. Och det här är alltså för intense hydration. Superkul. Det ser ut som att det är ett brittiskt märke. Superkul. Älskar nattmasker. Ja, kommer definitivt att testa. Superkul. Jag älskar som sagt nattmasker. Och det känns som att det blir en jättebra komplettering till exempel lermasken och så. So yeah. 22 är stor men jättelätt. Ah! Ifrån Eyelure har vi fått deras limited edition
Enchanted Lash. Jag har testat väldigt lite återigen från Eyelure. Jag har mina fransmärken som jag använder mest. Och Eyelure har bara inte kvalat in där. Men gud vad roligt. Gillar att få lösningar från fransar. De här ser också ut att vara dramatiska. Eller ganska långa men inte så dramatiska. Superfina. Enchanted. Wow. De här måste vi testa. Måste vi inte det? Det är två stycken kvar. Och nu som sagt tycker jag att den har repat sig bra mycket. Alltså. Det här är 20... Oh! Det här är Caffeine Solution från The Ordinary. Inte ett jättedyr produkt men väldigt populär. Det är alltså ett serum för underögonen för att pigna till och väcka. Dra dit blodflödet etc. Superpopulär, jag har gått igenom flera sådana här tidigare. Jag har bara inte köpt någon ny på länge så det här blir jättekul. Jag älskar den här produkten, jag tycker att den är jättebra. Det är verkligen delat om man älskar den eller inte men jag tycker jättemycket om den. Så, kul faktiskt. Jättekul. Och så ska vi se vad det är här nu då i sista lilla 24an. Oj! Det hade jag hade aldrig gissat det. Om jag hade tänkt vad som skulle vara kvar i Iso så hade jag inte gissat det här. Det här är ett full size MAC matt läppstift i färgen Marrakesh. Det tror jag inte att jag äger heller. Det är det sjukaste jag varit med om. Jag ska inte swatcha det ifall jag inte behåller det. Oh! En varm roströd. Oh, lite brunröd sådär. Den här ni. Den tror jag många kommer tycka om. Det hade jag aldrig gissat. Att det skulle ha ett full size MAC läppstift i sista luckan. Okej, det började lite sådär. Och sen så kom det igång lite. Jag blev lite besviken. Men nu måste jag säga att jag är mer än imponerad. Det här är inte en av de dyrare kalendrarna. Det är faktiskt en av de billigare. Och är väldigt... positivt överraskad måste jag säga. Vill man ha ASOS kalender, du kommer inte bli besviken. Jag tror att det här är en kanonbra kalender helt enkelt. Nu någonstans på bilden så kommer någon typ av sammanfattning så att ni ser alla bilderna. Men jag måste säga att jag är imponerad. Vad jag gladast över, det ska bli jättekul att testa MAC läppstiftet och Laura Mercier primen. Andra saker som jag blev extra taggad på är givetvis Becca primen, tror jag många av er kommer bli glada. Den här nattmasken ser skitnice ut. Och nej men alltså överlag så är det en väldigt rolig, bra, balanserad mask, eller kalender menar jag. Nippon Fab är jag ju också taggad på. Så jätterolig kalender tycker jag. Definitivt inte en av de dyrare. Och definitivt inte en av de sämre. Skitbra jobbat! Glöm inte bort att efter den här videon så kommer det också komma en 12-delars adventskalender. Jag har inte öppnat den än, men den kommer. Det är alltså en 12-pieces om man inte känner att man har råd eller vill ha en 24-timmars eller dagars kalender så finns det alltså en 12-dagars som jag också kommer öppna. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Använd mina reklamlänkar om du handlar. Följ mig jättegärna på Instagram så lovar jag att löpande uppdatera er om när det släpps kalendrar med reklamlänkar etc. så att ni kan stötta. Glöm inte bort att prenumerera, lova mig det. Ha en jättebra dag nu och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!